Kanal 1 imorgon. Berätta nu för oss om hemligheten. En lek med det övernaturliga. Kalle och Max får en sommar de aldrig glömmer. Den korsikanske biskopen, start 18.30. Nobelpristagarna 1993 i ett samtal med Lou Dobbs. Prisvärda tankar klockan 20. Prinsfamiljen på Haga, en idyll som slogs i spillror. Kungens far, prins Gustav Adolf, porträtteras 21.15. Ich bin's. Der Kaspar Hauser. Kaspar Hauser, ett drama i två delar om en myt som inte vill dö. 21.45. 1943 var en bra vinter. Blicka 50 år bakåt med hjälp av ett guldkorn från SF. 23.15, Kanal 1, imorgon. Ja, vill ni vara med oss imorgon så är det alltså ettan i Sveriges Television som ska väljas in. Det känns ovant att säga 1994, inte sant? Men 1994 är det och vi är hunna ett par timmar in på det nya årets andra dygn. Kanal 1 sätter punkt för i natt med Traster Lindéns kvintett och en låt som heter Somna in. Ett råd som jag tänker lyda så fort det bara går, och om ni gör det också så sov gott. Tack för ikväll och god natt. Snälla glöm bort livets problem. Att göra något åt det är nog för sent. Det blir skuggor i sängen av fallande löv. Där du ligger i lakan, vita som snö. Slut dina ögon, älskling. Tänk på mig och somna in. Sol värmer upp höstmorgonen. Och jag stryker bort ditt hår ur ögonen. Njut av livet så länge du kan. Runt halsen leker min högra hand.